Nej, men hej! Dags för en veda även idag. Idag står jag i en busskur, busshållplats i Valbo. Ikväll ska vi ner till Småland med Platina och lira stället för Kättetorp. Har ingen aning om var det ligger. Utanför Kinna har jag hört. Och det vet jag inte heller var det ligger. Jag står alltså här och väntar på att Kalle ska komma i den vita Platina-bussen som visst ska fungera igen efter den blev reparerad igår eftermiddag. Så idag blir det nog betydligt mer vloggat än vad det blev igår. Igår blev det ju knappt någonting. Jag tror vi fick ihop en 40 sekunder plus introt. Och det är inte riktigt så jag har tänkt med de här Veda-vloggarna, utan det ska göras varje dag. Men vi är bara inne på dag 6 än så länge. Nu drar vi alltså mot Småland. Utanför Uppsala och hittills så har det gått bra. Den vita bussen rullar efter rembyte. Tänk hur många gånger man passerar Stockholm och det enda man ser är det här. Folk tror att vi åker runt och ser så mycket olika saker, men sanningen är väl den att vi ser inte så jäkla mycket annat än hustak och väg. Ja, hörni gott folk. Vi har faktiskt fått fel på bilen. All ström är borta. Så att vi står still här en bit söder om Södertälje. Som tur här så finns det i alla fall ett Burger King här på sidan, så att vi kommer att få mat. Får vi se hur det går. Ja, får vi se hur länge vi blir stående här strax söder om Södertälje. Vi har i alla fall hamnat bredvid en bilverkstad som verkar vara stängd. Har inte öppet lördagar. Men, ja, bussen står där den står. Vi håller på och ska ringa vårt assistansbolag. Fixa en annan bil. Ta oss söderut. Kättetorp heter stället vi ska spela på ikväll. Ner i Småland någonstans. Jag hoppas bara att vi tar oss dit. Men det gör vi nog. Vi har ju fått fel på bilar tidigare. Vi hade en gul Renault-buss tidigare som la av mellan Falun och Borlänge. När vi skulle till Ludvika och spela. Den bussen, den sålde vi. Så köpte vi den här istället. Och den helgen då körde vi hyrbil i 2 dagar. Först till Ludvika och sen till Umeå tror jag att vi var. Jag var någonstans i Umeå-trakten vi var på lördagen den helgen. Men här står vi nu. Vår vita platinabuss är trasig. Troligtvis så är det generatorn som har gått. Vi får se vad som händer. Ja, nu är vi på väg igen från Södertälje. Tog lite tid där att byta bil och lämna in på reparation. Men nu fick vi en annan Mercedes här, en Vito. Heter de väl? Ja, det gör de. Så nu, ungefär 2 timmar försenade, är vi på väg mot
Köttestad, Köttetorp eller vad fan det hette. Ja, vi får tacka den snälla bilbärgaren för att han tipsade oss om verkstaden. Hade kunnat fått det klart idag, men vi tyckte vi måste iväg. Så. Ja, så är det med den saken. Ja, nu har vi riggat klart i... Ja, vi är strax utanför Kisa, inte Kinna, som jag sa tidigare. Typ en 200 pers sitter och käkar här. Tror ni hör dem, faktiskt. Ja, mixen är klar. Färdig för gig. Idag har vi en stor scen. Jag vet inte hur mycket ni ser av scenen här. En del syns. Där ser ni baksidan, undersidan, liksom på Kalles guitar och ja, våran fina latina roll-up. Ja, ska köra igång här i Kisa som vi befinner oss i om en liten stund. Kvällen är slut, här ligger man på hotellrummet och som vanligt när Platina är ute så väldigt lyckat gig. Vi fick bara positiva reaktioner, till exempel en tjej som berättade att hon har varit på den där festen vi var på idag i 20 års tid och det hade aldrig funnits något bättre band. Så är det. Dagens veda är slut. Tack för mig.